Jag äger ett företag sedan 30 år och har 3 döttrar, varav en jobbar i företaget. Jag har hört att det kan vara klokt med ett generationsskifte. Varför det? Döttrarna ärver ju mig ändå när jag dör. Ett generationsskifte innebär en överlåtelse av företaget till någon eller några inom familjen. Och det är viktigt att börja planera i god tid för att det ska bli så lyckat som möjligt. Agerar du inte kommer dina döttrar att ärva 1/3 vardera av företaget enligt lag. Mitt tips är att du så snart som möjligt tar en diskussion med den eller de av döttrarna som du ser kan, vill och bör driva företaget vidare. Prata med dem om vilket driv och engagemang som behövs. Fundera också på om det är lämpligt att alla eller endast någon av döttrarna blir delägare. Kanske ska bara din dotter som redan jobbar i företaget ta över. Vidare bör du fundera på vilka förutsättningar som finns både när det gäller ekonomiska men också erfarenhet av bolaget och verksamheten. Tänk noga igenom hur du eventuellt kan eller ska kompensera de döttrar som inte tar över. Fundera på om du behöver kapital för att finansiera ditt fortsatta liv utanför företaget. Är du kanske i behov av eventuell finansiering för att lösa ut någon av döttrarna? Tveka inte att kontakta din bank för diskussion kring det. Och när det sen finns en plan inom familjen på vad ni vill göra är mitt råd att ta hjälp av både familjejuridisk och skatteexpertis så att ni kan fatta beslut utifrån relevanta underlag. Lycka till!